Ja, kör vi igång. Den här veckan är det Q&A. Questions and answers tror jag står för. Lite oruttigt, det lyser igenom, men vi kör igång. Fråga Benny. Ja, det där kan ju variera lite grann från pass till pass, men överlag så skulle jag säga att det ligger omkring 60-65% av maxpuls. Så i mitt fall så är det mellan 115 och 125 slag per minut. Ja, som det ser ut idag har jag tänkt att köra alla tävlingar i Visma Ski Classics. Den enda jag funderar på om man inte skulle åka egentligen, det är ju Birken, eftersom det inte är någon gröna priser där, alltså spurtpriser till gröna sprintröjan. Bra fråga. Det jag skulle säga är nog uthålligheten. Att jag klarar av de längre passen bättre, och jag känner också det under våra tuffa långa pass, de här Vasapassen och så, att jag har en bättre uthållighet helt enkelt och orkar koppla på det snabba längre ut över in i loppet. Försöker dricka så ofta som möjligt under lopp egentligen, men kanske en liten sitt då och då liksom, mer än att ta stora klunkar. Om man ska ge något exempel så drog jag väl i mig ungefär 3 liter sportdryck nu på Klarälvsloppet. Så det blir ju en del, alltså bra kissnöd blir man ju också om det inte går fort under loppet. Så det är en avvägning där också, men det är svårt att dricka för mycket under loppen tror jag. Mitt bästa återhämtningstips, det är att fylla på direkt efter att man har kört den hårt. Med typ, ska se, nu blir det lite reklam, men liknande. Bara tryck i någon energi. Direkt efter när ni är klar med passet så ska ni se att kroppen får börja med återhämtningen direkt. Och våga vila lite grann direkt efter om ni har tid också. För det snabbar på ordentligt. Svar nej, jag siktar inte på att ha det. Jag har inte som huvudfokus att plocka hem den gula tröjan. Det har jag inte, utan fokus är på att plocka hem den gröna tröjan igen. Och det där handlar ju om att första gången då var det verkligen för den gröna tröjan, och andra gången som det blir nu då är det för att jag ser liksom vilka kvaliteter det här utvecklar just den träningen mot den gröna tröjan. För att kunna utveckla dem ännu mer då, och få senare mål typ som Vasaloppet och så, och ta det. Och sen kommer det förhoppningsvis en tid då jag är tillräckligt stark också att kunna ta den gula tröjan. Och då tror jag att de här egenskaperna jag utvecklar på gröna tröjan är väldigt viktiga att ha med sig. Träna specifikt, och jag tror att det här är ofta en teknisk grej. Våga köra på lättare rullskidor till exempel för att ha en högre marschfart på dina intervaller. Jag tror ofta det handlar om teknik över tid också. Jag har ju pass där jag kör ibland på 2 år upp mot 90 minuter intervallfart bara för att vänja sig vid den farten. Det blir en annan stress på kroppen att köra till exempel snitta 25 km i timmen istället för 20 km i timmen. Oj, det där är en bra fråga. Jag vet inte exakt faktiskt. Men jag har ju några favoriter. Bland annat löpbandet som jag kör ofta 2 gånger 30 minuter med 5 minuters vila. Och det handlar om tröskelträning då. Det blir inte så jobbigt i början, men det blir ofta jobbigt mot slutet. Och det är ofta ett bra pass för att se från gång till gång hur man står sig helt enkelt.
Andra pass som är bra, det tycker jag 6 gånger 8 minuter med någon typ av hårdare avslutning. Till exempel att du kör 7,5 minut hårt och 30 sekunder väldigt hårt. Sen vila 2 minuter och så upprepar det där så många gånger du klarar av helt enkelt. Men cirka 5-6 gånger. Prioritera absolut intervallpass. Det tror jag är det viktigaste. Liksom. VO2 max, syreupptagningsförmågan, kommer alltid ha en stor roll i alla typer av konditionsidrotter. Så om du måste välja, prioritera fartpassen och låt den här vanliga aeroba träningen, alltså underhållande träningen, komma i din vardag med till exempel cykel till jobbet och ut och leka med ungarna till exempel. Oj, ja. Lifehacks, ja vad ska man säga där? Kardborre tycker jag är en bra grej. Det kör vi ju mycket. Man har slang, så har man en slang som går upp på bröstet till exempel. Då sätter jag ofta en bit kardborre här och den andra biten på slangen för att kunna lyfta av den och slänga av med bältet till exempel. Ifall det är tomt eller om jag ska få ett nytt bälte av teamet då. Så det kan ju vara ett tips. Kardborre. Ska vi behöva ta den här igen. Cykling. Minustimmar brukar vi kalla det. Eller jag i alla fall. Vissa gör ju inte det. Men det kan vara mycket för att jag inte gillar att cykla själv. Jag anser att det är så långt ifrån stakning som jag kan komma rent träningsmässigt. Sen är det klart, grundkondition är det absolut bra för. Och är du skadad eller så, eller försöker undvika skador om du vet att du har lätt att träna mycket och bli skadad av det liksom, så, och vill öka volymen i din träning, då är absolut cykel ett bra alternativ tror jag. Men jag ser inte som något nödvändigt ont för att bli bättre på långlopp. Jag tränar cirka 20 timmar i veckan i snitt ungefär. Och det blir väl fördelat på 2-3 fartpass och resten väldigt långa pass och några återhämtningspass efter de här fartpassen. Så att jag skulle tippa på att det landar mellan 6-10 pass i veckan. Under de längre passen så brukar jag ofta ha med mig sportdryck i vätskebältet och någon bar och sådär. Kör vi riktigt långt så brukar vi faktiskt stanna till ibland och köpa en bulle eller liknande för att jag gillar inte att gå tom. När man tränar så mycket som vi gör så går det ut så mycket över resterande träning. Men vet jag till exempel att jag har vilodag dagen efter och sånt där, då kan man vara läge att utmana och testa lite grann vart gränserna går med energiintag. Men generellt sett så skulle jag säga att hellre äta för mycket under passet än efter då. Då kan man istället, om man vill labba med sådana saker, labba med det utanför träning. Med aktiva händer under stakningen, då refererar jag ofta till att vi har ju en arbetande position här framifrån och bak medan staven är i backen. Sen har vi ju en rörelsen när staven inte är i backen, och där är det ofta lätt att man blir för slö fram, vilket ofta gör att man får alldeles för lite tid på sig att göra en bra stavcykel där framme. Så att testa att vara väldigt aktiv fram, att ni verkligen jobbar för fram händerna med ett aktivt ryck utan att bli för aktiv i överkroppen, hur mycket den lutar upp och ner dem. Så det är det jag menar med aktiva händer.
Under säsong så kör jag samma styrketräning som jag gör året om helt enkelt. Och jag tränar inte så mycket styrka utan det är mest basstyrka och så kallad prehab för rygg och annat. Och det handlar mycket om bollstabilitet och inte så mycket mer egentligen. Så att inga hemligheter från min sida där. Tack så hemskt mycket för att ni har kollat. Jag hoppas att ni uppskattar lite Q&A den här gången. Kommentera gärna nedan vad ni tycker och glöm inte bort att gilla och dela kanalen. Det är jävligt bra för mig för att försöka hålla kanalen levande. Så tack för den här veckan, så återkommer vi nästa. Ciao då!